Hi everyone. Vänta. Hjälp. Vänta. Hjälp. Hjälp, okej. Vi har en ny plan för den här video. Ja. Just det. Jag ska prova prata bara svenska. Just det, jag glömde. Och ska jag också prata svenska? Eller ska... Ja. Ja, jag ska också prata. Vi båda ska prata. Varför inte? Vi ska göra en svensk vlogg idag. Första gången någonsin. Jag tror förstår du någonsin? Nej. Nej? Ever. Någonsin. Någonsin. Ja. Ever. First time ever that we're doing a full vlog in Swedish. Oh. Except for that. Yeah. Okay. Men du kan förstå jag lite anxiety. Ja, ah, lite anxiety, ja, just det. Lite nervös. Jag är lite nervös för att du kanske frågar, kan hon svenska? Vi vet inte, nu vi ska se. många har faktiskt frågat oss, hur går det för Lauren svenska? How's your Swedish going, Lauren? Alltså det är en vanlig fråga vi får. Mm. Så jag tänkte, jag antar, suppose, antar att du nu vill visa och berätta vad vill du kan. Eller vill. Vill eller vill. Okej, okay, men vi ska. Vi ska. Nu kör vi. Nu kör vi till stan. Nu kör vi till stan. Ja. Here we go, that's Lauren's version of here we go. Så vad ska vi prata om idag? Oh. Okej, okay. Hej baby. Om du har en liten Google Gaga eller en liten kaff. Ja, hosta. Hosta, hosta. Isn't that a plant too? Hosta. det finns en liten baby just precis här. Han tittar på oss just nu. Så. Och om du ser oss och tänker så här, vad har Lisa på handen? Så är det för att vår lilla bebis är 5 månader och väger lika mycket som en snittbebis på 9 månader. Och jag har fått en inflammation i handleden. We're doing great. We're doing great. Säg det på svenska, we're doing great på svenska. Vi gör det så jättebra. Vi gör det så jättebra. Det är precis vad jag sa. Men ja, men Lauren, berätta lite då. Du är ju från USA. Ja, det är sant. Var är du i USA? Jag kommer från Kalifornien. Mm. Och vad tycker du om att bo i Sverige? Det är väldigt annorlunda väder. Ja, men väder eller väder. Det är sant. Men, väder eller väder, ja. Nej, men det är sant. Men det är vad alla svenska människor frågar mig. Svenska pratar alltid om vädret. Då de bara, herregud. Hur går det med vädret? Jag kan nästan inte förstå det just nu. Jag bor i mitten av skogen i Småland och du frågar mig hur går det med väder? Vad ska man fråga då? Hur går det med svenska? Ja, hur går det med... Kan du förstå någonting? Kan du köpa någonting? Köpa någonting? Ja, det är... Du vet, det var jättesvårt. Can you buy something? You want people, instead of asking about the weather, you want them to ask you, can you buy something? Okej. Okay. Hur går det på matställe? Ja. Restaurang? Ja. Affär? Ja. Ja, okej. Okay. Precis. Mm. Matställe. Nej, men jag appreciate. Uppskattar. Jag uppskattar när människor frågar mig om vädret. Mm. Men. This vlog is everything already. Det är en vanlig fråga i Minnesota också. Ja. Det finns många. För att vi har säsonger. Vi har olika väder. Ja. I San Diego är det lite mer samma. Ja, lite mer samma. Absolut, ja. Absolut. Ja. Så det är därför, tror jag, man pratar mer om vädret. Plus att svenskar är lite, lite blyga, shy. Lite blyga. Small talk är inte, svenskar är inte så jättebra på small talk. Jag tror de...
tror att jag tycker om small talk? Nej, ja, det vet jag inte. Jag är inte bra på small talk. Nej, jag vet. Men därför tar man vädret, för att det är lätt. Aha. It's easy. It's always easier to talk about the weather, you know? So that's why all the Swedes just like, we're a little bit introvert, a little bit shy, so we ask about the weather, because it's just accessible. Everyone knows something about the weather. Ja, vädret idag är jättefin. Okej. Och förutom vädret, vad tycker du om att bo i Sverige? Jag tycker om det jättemycket. Mm, varför? Mest. Mm. Mostly. För det mesta. Bra. Snyggt, Randis. Tack. Det var bra. För det mesta. Mm. Det finns flera saker att jag tycker inte om, men det är för en andra video kanske. Okej, men vad tycker du om svenska? Om språket, att prata svenska? Är det är jätteroligt. Är det jätteroligt? Ja. Det är jätteroligt. Okej. Okay. You can really get into it. Ja. Vad är det som är svårt? Hjälp. Det finns massa. Mm. Det är svårt ord. Att, massa ord, ja. Att svårt att säga. Mm, som vad? 77. Nej, 77. Du har alltid frågat mig om jag kan säga 77. Ja, men det är din andra favoritsak att fråga mig. Kan du säga 77, nej, men, Lauren? Alltså, in Swedish we have this sound. And it's actually hard for people learning Swedish to pronounce that sound. And it's very reoccurring. Mm. So you're good at it. Du är bra på att säga 7. Människor, 7, station. Ja. Men jag tycker om när du säger konversation. Konversation. Ja, konversation. Jag tror att skönt kan bli svårt att säga. Ja. SKSJ. Mm. Själv, skönt. Och när jag läser dem. Ja. Det är goodbye forever. Jag kan inte göra det. Jag kan inte komma ihåg vilken är vilken. Vad tycker du om G då? G. Because G can be like gata, street. Mm-hmm. Men det kan också vara generad, embarrassed. Generad? Jag kan se det. Ja. Men jag kan inte läsa det. Nej. För att om jag säger en G, jag ska säga generad. Ja, jag förstår det. Ja. Like generic. Precis. Okej. Okay. Så nu har vi pratat lite om svenskar som pratar om vädret. Ja. Och svenska språket. Mm-hmm. Vad tycker du om svensk mat? Är du fortfarande nervös förresten? Jag är lite nervös förresten. Svensk mat. No, det är varför. Ja. För att 95-98% percent om folk ska säga, jättebra Lauren, ja du är jätteduktig på svenska. Och sen 2% ska bli kanske vet inte om offended om jag säger någonting fel eller vad. Nej. Tror inte det. Nej. Det kan vi fråga er som lyssnar, alla svenskar eller ni som kan prata svenska. Tror ni att någon 2 eller 3% av alla Lauren pratar med skulle bli offended för att hon inte säger saker på felfri svenska? Det tror inte jag. Jag tror att alla som hör folk som försöker prata sitt språk, kanske inte alltid fransmän. Maybe not always French people. They might. Ja, they're tricky. Men jag tror att de allra flesta blir glada att man försöker att prata. Jag tror att man uppskattar det. Uppskatta. Kommer du ihåg uppskatta? Nej. Nej, men du okej, du frågade tidigare i videon. Ja, det finns... Jag kan inte. Nej, men jag tror att folk uppskattar det. Vad tycker ni? Och tycker ni att det går bra för Lauren att prata? En hel vlogg på svenska. Hon har varit jättenervös ju. Ja, du kan kanske se det på min ögon. Mm, mina ögon.
Just det. Mm. Det, jag sa inte det. Nej men det går väldigt bra på svenska för mig i Sverige. Jag bor i Småland och folk här tycker inte om att prata engelska så mycket. Vad gör du nu? Blowing little kisses to my baby. Men jag tror det är jättebra för mig, för att om jag bodde i Stockholm fortfarande, jag ska inte bli så bra på svenska. Du utvecklas inte så mycket. Utvecklas och develop. Ja, nej, för att i Stockholm du kan prata engelska bara. Och alla är så himla bra på att prata engelska i stora städer. Och mest förstår här i Småland. Men många är obekväma om att prata engelska här. Så det är bra för mig. För att jag måste prata svenska. Men om jag kan inte tänka om ett ord eller någonting, jag kan switch till English om de kan förstå mest. Och de förstår. Ja, men så nu vi har pratat på svenska, i svenska, om svenska, alla på svenska. Alla varianter av svenska. Alla varianter. Jag tycker att det gick jättebra. Tack, kanske vi ska göra det mer. Kanske, vad tycker ni? Ska vi göra en svensk vlogg då så Lauren får träna och bli mindre nervös och prata mer och utveckla sin svenska? Vad tycker ni? Vad tycker ni då? Och också, lär du en språk? Lär du dig ett språk själv? Ja. Lär du svenska? Jag vill veta. Vi vill veta. Vi vill veta. Okej, nu du kan kanske höra vår bebis här. Han gigglar lite och pratar lite. Så nu vi ska gå tend to him. Det ska vi. Men det här var jätteroligt och jag har skrattat mer i den här vloggen än på länge. Jättekul idé, Lauren, och tack alla er som har uppmuntrat oss till att Lauren ska prata mer svenska. Ja. God jul. Okej, hej då. God jul. Vi ses nästa vecka eller vecka efter. Hej då. God jul. Hej då.